Sanna, Sanna, säg. Ska vi gå vidare i svagölsveckan och vi har nu årets utgåva gåva av Eskilstuna. Session IPA, 3,5. Köpt den på ICA Maxi. Nice. På 34. Jag har pratat med bryggaren Robin om den här och frågat om det är samma som i fjol och som de har haft. Då är det i princip han hade gjort någon mindre korrigering bara för att få fram lite, för att uppdatera lite så att säga, och han tycker att den själv har blivit lite bättre. Vacker, väldigt trevligt skum. Väldigt fin. Schysst som fan skumkrona. Ja, den ser ju väldigt god ut. Ja. Och sen har vi ju den här fantastiska, extremt estetiska loggan. För er som förstår ironi. Och kapsylen är också otroligt fantastisk. Ja. Ja. Men en liten eloge till ICA Maxi kan jag tycka, ja, ändå. För de har ändå rätt så trevlig öl. Ja, de har ju tagit in flera mullis, så de gör koncept och de har den här Stigberget som vi testade. De tar in nya och de har ett driv på ölsidan. Det är jag jätteglad för. Jag skrev till dem på Facebook och creddade för deras arbete med ölen till dem häromdagen. Ja, jättebra. Jättebra. Och titta skummet, det är alldeles gräddigt och så jävligt mäktigt. Det är kärlek. Det här är kärlek i en folköl. Mm. Doften är nästan obefintlig. Ja, vad tråkigt. Med tanke på att Stigberget smakade ju väldigt mycket, så det är lite tråkigt att jämföra det då. Ja, nästan ingen doft alls skulle jag vilja påstå. Jag vill bara dofta innan du... Nej, väldigt lite. Mm, mm. Vad synd, men den ser ju fantastiskt ut. Ja, den ser jättefin ut. Och titta så bubblorna reser sig. Det är riktigt estetisk och bra, fin. Jag kör. Eller det gör jag ju inte. För då får du... Fast det är ju en 3,5. Det är en 3,5, jag kan köra på den. Jag fick blåsa igår morse fick jag blåsa. Och då hade jag tagit ett par öl kvällen innan. Så sa jag till polisen, så jag drack faktiskt några öl igår. Så, han lät inte ens orolig. Han sa, ja då får vi se hur det går då. Nej, det gick så bra, sa han. Så. Ja. Nu, hej. Det är skillnad på några öl och några öl. Har du en festarkväll så är det skillnad emot att ta några öl. Så har du rört om lite grann, så nu kom det lite mer. Men det här är mera kaninburs karaktär på. Mm, om vi jämför med Stigberget så här som vi drack innan, ja. Men den här var fylligare på något vis. Fast smaken är inte sitter. Ja, för det andra var ju en upphoppad pils. Så den har ju bara fusk hoppat. Det här är ju en IPA på riktigt, fast ja, med svagare, den så att säga. Väldigt mycket mer smak på egentligen, fast inte samma smak. Den andra var godare på ett sätt, men den här är fylligare. Ja, tänk de här två ihopslagna. Ja. En folklig India Pale Ale som ångar av tropiska frukter i smak och arom. Ja, det kände inte vi, för det var inte alls mycket arom. Nej, fast den smakade väldigt bra. Ja, men det gör den. Som övergår i en bestämd, men halvbalanserad bäska. Session IPA skapades under första världskriget för de 4 timmar under arbetsdagen då granattillverkare i England hade tillåtelse att dricka en alkoholsvag öl. Okay. Nu dricker vi den ungefär under fredliga former till grillfesten eller i en lugn kvälls... Solen, ja det är korrekt. Eskilstuna, vi är en bryggeri, pub i centrala Eskilstuna. Vi brygger sedan 2006 med ölkultur och hantverksmässiga metoder. Våra öl är opastöriserade för den goda smakens skull. Det är korrekt. Alla våra öl finns alltid på vår egen pub. Restaurang med 14 kranar som ligger i samma lokal som bryggeriet. Välkommen till bryggeripubben, läste jag någonstans. Vad tyckte du om den här då? Jag tyckte den var god. Den kommer bli en ganska hög poäng på också, för det är ändå också bara en 3,5. Japp. Och den kommer också få ganska så högt för det gav vi den förra högt poäng på. Den här kommer att få lite lägre utav mig för att den inte doftade så himla mycket, men resten stämmer ju där. Så att, ja. Alltså 4,75 får den här. Mm.
Jag kommer vara lite snålare. Jag kommer ge 4,5. Jag tycker också den här är jättegod för att vara... Ja, men det är 3,5. Det är en 3,5 och det är en svår kategori. Men alltså, ja, det måste creddas när man gör en bra svagöl eller vad man ska säga. Men alltså, som när jag var iväg till pappis här och hade middag med honom och det, vi hade drack Trailer Park Lager, nu ska vi inte prata om annan öl då precis. Men den är också en 3,5 och supertrevlig när man sitter. Mm. Alltså det är, jag har inget emot att dricka 3,5 heller. Alltså det funkar ju jättebra. Det är ju inte fyllan man vill åt, utan det är smaken. Nej, ja, ja visst. Just. Apropå, när du nämner den så gör ju inte det så mycket. För den kommer ju, det avsnittet med den, den som hon nämnde var ju Trailer Park 3,5 från Möllis. Den kommer ju också vara med i den här veckan. Jag vet inte vilken dag det blir här, men den kommer vara med i den svagölsveckan i alla fall. Kommer det vara, det vet jag. Men supertrevlig tyckte jag att den var. Och snodde med mig 2 stycken sådär och hade under några timmar där. Så det är jättetrevligt. Antappsnittet på den här ligger på 3,26, rate B 3,19, 34 stil, 48 overall. Tycker jag, lite, snålt, tycker jag också är lite snålt. Då hade ju Stigbergets mycket, mycket högre betyg. Men där är ju Stigbergets större och mer hypade. Så verkligen, precis så. Så bra, min fru håller koll på sånt där. Det är så jävla bra. Ja, men de finns ju över hela Sverige. Alltså Eskilstuna ölkultur finns ju kanske inte riktigt på lika stor utsträckning. Så det är klart att det är... De nås ju inte av lika många. Ja, man borde ju kunna sälja när man har den här liksom gula penisen här. Det är ju enkelt. Det är ju, det kan se ut som en dildo. Ja, men alltså en senapsgul penis här. Det är jättevackert faktiskt. Sitter du med tempelbryggeri t-shirt som är så jävla grym? Ja, men det är ju faktiskt, då får man vara så där. Det här är väl, ja, jag gnäller ju ofta, men den är inte snygg låga. Alltså, där är ju liksom, det här är ett bottenexempel. Och här, jag är ingen tempelbrygghus jättefantast. De har gjort en del fantast. Men alltså, den här, jag måste ju vara tvungen att köpa tishan för den är så jävla snygg. Men alltså, deras burkar är helt magiska. Ja. Där är ju top of the notch. Och där har ju även Möllis nischat sig med sina regler och allting. Absolut. Så det är ju också en bra... Kul, cool grej istället. För det här är ju, alltså de skulle ju verkligen få ett lyft om de fick en... Vi ska prata med din bror om inte han kan komma på något bättre. Ja. Han är ju typ logomästare. Ja, precis. Vad ger vi den här för betyg då? En session IPA. Ja, men jag säger 4... Ja, du sa, det har vi ju sagt. Jag kommer inte göra 4,75. Men det här är en jättebra 3,5 och jag kommer hamna på 4,5 tror jag. Jag ska smaka igen, men det blir, jag tror det. Ja, men alltså, god törstsläckande till mat när man måste köra, eller bara för att den är men god. Alltså, jättebra. Du måste inte gå på bolaget. Du kan köpa en 3,5 och fortfarande ha en god öl. Det finns så mycket dålig svag öl. Det här är inte det. Det här funkar ju bättre som gräsklipparöl än vad en Norrlands guld gör. Varje dag i veckan. Varje dag i veckan. Ja, lätt. Den här kan man ju ta varje dag i veckan då, utan att man... Ja, det är också. Vad fan, man kommer klippa gräset om man får en sån här varje dag. Ja, nej, jättefin. Ja, nej, det är inga problem. Nej, så är det. Tack så mycket Robin. Bra jobbat. Eskilstuna ölkultur. Tjinga!